var snabbare. Titta en bubbla! Står och vi får fånga den. Titta, fånga. Oh, cross! Men titta här, vilka ögon jag kan göra. Vad gör du, Kimon? Fånga inte bubblorna. Det är en bubbla. Titta! Är du beredd? Jag är beredd. Hej bubbel, bubbel, tubbel. Oj, fast jag gjorde en större. Och nu säger... Åh nej, bubbel, tubbel. Åh! Oj, Titta vilken stor! Här är bubbeltrubbel. Jag behöver bubbeltrubbel. Och jag behöver omedel. Wow. Nej! Bubblor är snabba. Och jag fick en. Jag fångar också en. Jag fångar sen. Nej, jag vill en större. Nej. Jag måste ta den här.